men hallå där. Skoffert här. Det var länge sedan. Jag får be om ursäkt för det. Jag har haft lite personliga lite tråkigheter. Så att jag har inte riktigt varit på humör och sådär för att spela in. Men nu ska jag försöka komma igång igen. Får se. Minst ett par avsnitt i veckan. Jag är i Nether här och letar efter kobalt. Eller sånt där. Jag hittar lite andra saker på vägen. Sist så, jag kommer inte ihåg, det var jättelänge sedan nu. Jag spelade in det. Det är väl åtminstone en och en halv, två veckor sedan. Någonting sånt. Där uppe har vi. Men jag behöver i alla fall ha för att kunna göra mer kobalt eller vad vi kallar det. Så behöver jag ha sånt för att göra det helt enkelt. Och därför har jag på att leta det. Och jag behöver inte längre vara orolig för att springa omkring i Nether. Jag har inga problem med att attackera eller bli attackerad eller ens attackera de här pigmen. Oj, fast nu hörni, ska jag inte säga för mycket. Jag hade ju inte full hälsa in så jag när jag attackerade. Nej, men den här rustningen här på mig. Den, och sen det här svärdet. Eller det där svärdet snarare. Tillsammans. Gör att de har inte någon större chans på mig. Så vidare jag har ätit och sånt där. Där, dit skulle jag. För det där är lapis. Det ser man lite grann. Här ser jag att det är utspritt över hela. På den där så ser jag att det är mer centrerat i mitten. Så ser jag om jag vågar mig stacka uppåt här. Men det är det rätt för att bli. Åh, de där är lite jobbiga om de träffar mig när jag håller på här däremot. Så att jag ramlar ner. Det får inte hända. Men. Så. Då ska vi, det som jag däremot har problem med är att hitta tillbaka nu. Varifrån kom jag? Vi ska se. Det borde vara... där känner jag inte till. Eller känner jag inte igen med det. Måste jag gå och kolla vad det är. Jag har inte utforskat så där jättemycket här i Nether. Så att, jag har tidigare varit ganska rädd för vad jag ska stöta på. Men... och där var en creeper. De behöver ju inte bråka med jonaren. Nej, det var mer lapis. Jag har några såna här, som jag kallar det, riktmärken utplacerade här och var. Åt vilket håll jag ska springa. Men nu har jag inte satt ut något på ett tag för min kobbel tog slut. Vart var jag skulle kolla nu då? Det var... åh, det här var en massa sådana här. Hej! Impar. Skulle vi kolla här borta. Vad är det här för någonting? Är det någonting som jag vill veta vad det är för någonting ens? Eller är det bara... så här på avstånd så ser det bara ut att vara en pelare utav obsidian. Så brinner det på den. Så det är lite sådär... ja... nej, vi väntar med det. Men då ska vi se här. Det var en bikupa. Jag tar och springer den här vägen. Vi ska se här. Om jag inte ser en sån här liten vägvisare snart så tar jag och klipper helt enkelt. Det borde vara åt det här hållet tycker jag. Men jag är inte säker. Jag har hoppat ner lite grann så jag ska upp någon våning också. Det vet jag. Kolla här uppe först. Så kan vi ta fram ett vapen så jag kan attackera den här killen. Så. Jaha. Sprängdes du i alla fall? Eller var det något annat? Ah, ja. Ska vi se här. Jag ser då ingen sån här. Jag känner inte riktigt igen mig heller. Det borde vara uppåt lite grann till tycker jag. För jag hoppade ner en bra bit i ett par omgångar på min jakt efter kobolten där. Men nu hade jag, hur mycket hade jag? 6 stycken, det blir 12. Det räcker i alla fall till en
Ett block. Och det är manillium jag ska ha också. Så att där har vi mer. Ja, jag springer och tar den där. Sen så återkommer jag när jag har hittat tillbaka. Så ser vi. Så där, då är jag tillbaka. Typ i alla fall. Här har det hänt lite grann. Jag har växt upp, eller jag har bidat upp de här Ardite. Och det är de jag behöver ha tillsammans med kobolt för att göra manillium. Och det gör jag här nere i källaren. Så att då tog jag de fröna, lägger ihop i en ring och sen så får man sådana här block fast med Ardite. Sen in med det här och sen så smälter den. Nu ska se, det blir det en... Nej, vi kan smälta ner den också. 6, 12, 16... Jag behöver ha lite mer. Ja. Men det där får stå och smälta. Ska jag visa här uppe. Att här har jag då förberett. Här ser ni. Det där är alltså... den här sortens frö. Så att jag har koboltblock, manyljumblock på gång där nere i källaren. Refined steel, greed, lust och envy. Och så fyra sådana, en sån. Greed, lust och envy, en sån. Och så ska vi få den där nerifrån. Så fyra sådana, en sån, en sån. Och steel, tror jag också. Den. Och sen en sån där såklart. Ja. Och det är i boken har det hänt lite grann också. Så att ska vi se här, den jag har gjort färdigt de här tre då. De är inte så särskilt svåra, så de visade jag inte ens, men nu ska vi se, ta dem där, för sådana där kommer jag få massvis av sen när jag börjar odla. Och den där och den där. Så det är de fröna jag sett lägga här, så de ska vi börja breeda upp. Så fort de här har nått 10-10-10 tänkte jag. Och jag vågar inte lägga ifrån med dem riktigt heller, för då kommer jag tappa bort dem. Lite grann ska in i de här systerna. Där ska jag ha den, den och den. Rotten flesh har vi där. Hundhuvudet. Sånt vet jag inte om jag har fått tag på förut. Så. Ja. Tungan. Olabat. Flame string. Essence of Quartz, Certus Quartz. Den ska vi också använda sen. Ja. Det behöver vi kanske göra något mer. Vi ska se här. I boken så står det nämligen den där. Behöver vi ha... För att göra den där måste man ha... Ska se då. Certus. Seedsten. Ja, det räcker med en. Okej, men då ska vi ha fler manillium. Och sen ska vi ha lite osmium och lite massa andra grejer. Och någon annan ting i boken här så är det, den har vi sett att jag håller på med, water breathing seeds och strength seeds, och så där osmium då. Osmium kräver också den där, kräver också manilium, så det är därför jag håller på med den koboltfröna först för att kunna göra osmium, nej, för att kunna göra manilium. Så. Då borde det vara klart den här källan, va? Tycker jag. Så att vi kan göra någonting konstruktivt här. Då har vi 16 stycken sådana. Underst. Då tar vi ut det i sådana. Och två stycken kobolt. Jag behöver ha sånt. För att få ett block till, då behöver jag två stycken Ardite. Och det borde vi kunna fixa nu, tror jag. Så kan vi förbereda det på en gång. För här har vi utav de här. Jag tar loss de där och får växa upp en gång till. Har vi 16 stycken sådana. Slänger vi in dem så där. Får vi en sån. Vi får två sådana. Vi behöver bara ha en för att vi får två ingots av den.
Men vi behöver ha fler sen i alla fall. Så jag slänger in båda där. Så förbereder vi nästa steg sen. Då är det dags för att slänga in grejer här. Vi ska in med den. Den behöver vi ha. Men inte de andra grejerna. Nej. Så. Fyra sådana. En sån. Någonting mer hamnade här uppe. Vad kan det ha varit för något? Här betoning. Det här kanske var allt. Ja. Fyra stycken sådana. En sån. Och en... Ja, det var stål lite. Så var det. Den ska vi där. Och sen ska vi ha lite... Ja, den är redan ritad mot den där. Men det går jättesakta. Så vi ska slänga i lite... Slänga ut lite kolblock här. Så här är lite random. Hålla in en skift förresten, det är viktigt. Jag tror jag kom fram till att kolblocken räckte längre tid, men jag vet inte om de är lika kraftfulla. Det har någon betydelse mot de här blaze rods som jag hade innan. Och sen ska vi slänga in lite lava. Oj, vad många det blev. Jag vill bara ha 3, 4, 5 behöver jag. 1, 2, 3, 4. Då har alla blommorna runt omkring fått varsin. Och sen så slänger vi lite extra som får vara beredd där. Nu får jag en ursäkt att det går undan här. Jag vill ta igen lite grann för vad jag har missat under de här veckorna. Där kan vi lägga upp där och så. Jag ska ligga här borta. Så. Hur långt har det gått med den här då? Den är 3/4. Nej, inte riktigt. 2/3. Strax 3/4. Kan fixa det här medan jag väntar. Pinnar. Utav de här måste vi kolla vilka 4 som är högst. Och då måste vi göra de där 4 också. Och de där 4 också. Ja, de där också. Ibland så är det 2 stycken utav dem som är... Oj, hur många blev nu då? Som man ser direkt på för att jag inte har... ja, så att säga. Tagit bort de blir, ja, ni förstår säkert. Och förstår ni inte, spelar inte så stor roll i det här fall. 10, 8, 10. Den där, ska vi se. Då ska vi ha bort med en sån och en sån. Och sen planterar vi direkt här. Den och den. Sen ska vi kolla. Ardite är viktigt att den kommer igång. 10, 10, 9. Och snälla 10, 10, 8. Okay. Bort med den och bort med en sån. Sätt ut 10. Där. 10, 10 och 9. Och sen så var den... Ta de där. Den visste jag redan... Nej, varför hoppar inte den inför? Jag gjorde något fel som vanligt. 10, 10, 8. Den ska vi ta undan i alla fall. Och en sån. Bort med dem. Och sen planterar vi här nere. Så jag att det börjar närma sig på dem. Allihopa här. Den där är 10, 10. Och 10, 10. Och 10, 10. Ja. Men hur är det med gast? Den är inte riktigt så hög. Och inte den heller. Den är 9, 9. Och då ska vi se. 8, 9 och 7. Då är den högre än den där i alla fall. Vi har tvärtom. 9, 9, 8. Den är högst. Och sen är det den som vi ska ha. Okay. Så. Och så. Och sen kan vi stoppa den där.
Så in med resten där. Så. Går vi upp och ser om det är färdigt. Där då. På med en sån och klicka till. Så där. Då har vi en koboltsid. Den är ganska bråttom med att vi får igång så det händer lite grann. Vi ska bara ta och göra så där och är de där så jobbiga att göra så jag tar det i alla fall. Så ska vi plantera den här. Kan sätta den här borta. Kommer jag glömma bort den i och för sig. Kan inte hjälpa oss. Vi sätter den. Sätter den här då. Sådär. Och sådär så får den sprida sig. Så. Får vi hoppas att den sprider sig för. Vi gör tvärtom. Nej, det spelar ingen som helst roll förresten. Då blir jag. Så. Skulle jag haft lite sån här magiskt pulver. Men det hade jag inget alls. Då. Och jag fick tillbaka dem där. Det är bra att det behöver vara till flera. Jag slänger in dem här så länge. Så. Och vi har spelat in i. Jag kommer inte ihåg. Jag pausade ju där. Ja. Men det kan inte vara så jättelänge. Här nere kan jag sätta dit pinnarna. Nej, de där är inte färdiga. Nej, men vi gör så här. Det blir ett litet kortare avsnitt nu. Men jag tar och spelar in det till på en gång. Så får ni två stycken i tät följd här som kompensation för att det har varit borta några dagar. Ja. Får säga. Jag ska hitta på någon snygg bild också. Har ni redan sett vad det är, men vi tar den här. Och så, där. Och sen en printscreen på den. Så. Och helt random. Jag tyckte den var lite snygg med alla streck här. Då har jag i alla fall fått förklaringen efterhand nu. Till thumbnailen alltså. Får tacka att ni har tittat och nästa avsnitt ska jag försöka vara lite mer strukturerad och inte så stressad och så där får vi se om det funkar. Det kommer säkert bli kaos då också som vanligt, men vi försöker. Ha det bra, syns vi. Hej då!